Sì, arriviamo. Spelarna gör sig redo. Marin Monar 2.05 mot William Paul 2.08 och Jämtland i vitt har därmed första anfallet i matchen. Nummer 4 Tony Postram, som jag så kom här under säsongen. Här har vi första avslutet och första poängen. Will Paul sätter de första matchens första poäng. Paul som ju blev utfaulad i förra matchen mot Luleå redan efter 11 minuter. Det tror jag inte att coach Tommy Gerke önskar sig idag. Trepoängsförsök som inte letar sig i. Niklas Larsson provade skottlyckan. Andra anfallet för Borås då i matchen. Första var ju misslyckad. Här har vi Hilliard. Hilliard är ju oerhört viktig för Borås om det ska ta vägen. Och bra. Men så är det Monar som kastar bort bollen slarvigt. Och istället så ger man möjligheten då för Jämtland. Preston Purifoy som fick bollen lite till skänks. Tony Postjan med bollen under korgen. Will Paul. Postjan igen. Blir foulad. Matchens första foul. Drabbar då Borås. Brad Bisping, amerikanen. Amerikanerna i Borås med den foulen. Postram som går på eget avslut. Han lägger bollen vidare. Här kommer trepoängsförsök från Larsson igen. Inte den här gången heller. Ring ut. Nimrod Hilliard. 4 i skytteligan. 1 i assistligan. 25-åringen. Kom in för säsongen ifrån tyska Kreilsheim. Hilliard. Utmanar gå mot korgen. Blir, ja, får i. Första poängen i matchen för Borås del. Nimrod Hilliard som snittat 16 poäng under säsongen hittills. Postram blir blockad utav Nimrod Hilliard. Riktigt snyggt. Postram, hoppsan. Får inte i den. Hoppsan. Trepoängsförsök då, första från MH-laget. Jan Andreas Persson. Som annars är nian när det gäller att skjuta trepoängare i ligan under säsongen. Willett plockar retur för Jämtlands del. Willett som är rätt skaplig på returer. 8 i tur retur plockar ligan, snittar 7. Manny Morar med sina första 2 poäng. Morar 11 i snitt poäng alltså. Och nya poäng för Will Paul. 4 poäng för 29-årige centern. Monar, ska han ta sig för fixat lägen, gör det. Riktigt snyggt, Marin Monar. 4:e poängen för kroaten. Mm.
William Paul som blir faulad. Brett Bisping drar på sig sin andra foul. Då får Will Paul chansen från 3 meter eller till strafflinjen. Sen ser vi att Simon Gunnarsson nummer 11 kommer in då för Borås. Paul lägger i första. Paul som har 77% när vi pratar straffar under säsongen. Han letar sig i. 6:e poängen totalt för William Paul. Då får han gå ut och vila lite efter det. Persson. Monar. Gunnarsson. Bra boll. Hamnar ute hos Persson igen. 3-poängsförsök där då som inte går i. Jämtland och Preston Purefoy. Ser vi också att Brandon Taylor nummer 10 har kommit in för första gången för Jämtland. Ostrand ska gå hela vägen igen. Han blir faulad på vägen. Boråsspelarna samlar ihop sig lite raskt under korgen. Purefoy. Ostrand. Taylor med en 3-poängsförsök. Nej. Och returen kan Hilliard ta hand om för hemmalaget. Helt jämnt, 6 lika. Hilliard till. Och så är det block eller till och med. Ja, det blir 2 straffkast för Marin Monar. Brandon Taylors första foul i matchen och 2 straffkast då. För Marin Monar, 79% har han stoppat i från strafflinjen. Missar den. Den letar sig 5 poäng för Monar. Ja, matchens första trea, Tony Postran. Hans första poäng i matchen också. Tony Postran är bara 26 år. Det känns som han har varit med så länge, tycker man. Det är bara tredje klubben han representerar ju i Sverige. Var ju bara en säsong i Norrköping och en i Luleå. Det gjorde ju ett fint intryck, avtryck. Där blir han då kom med bollen, blir blockad. Hilliard, lång tvåa som inte lyckas. Gästerna plockar retur. Första poängen i matchen då för Brandon Taylor. Taylor 8 i skytteligan, snittar 15. Hilliard. Inte i den. Det hade ju varit riktigt snyggt. De fintar sig igenom. 2 gubbar. Jakob Sigurdarsson, nummer 10, inför hemmalaget. Första gången och så... Monar, lång tvåa som letar sig i.
Sjunde poängen för Monar. Gustav Hansson nummer 7 lägger över bollen och aj, ja. Ja. Och publikens reaktioner. Den får han i. Brandon Taylor. Fjärde poängen för Taylor i matchen. Jakob Sigurdsson, veteranen, 35 år ung. Nummer 10, Hilliard. Monar, het i inledningen. Ska han stoppa i två till här? Ja, det gör han. Och så får han bonuskast dessutom. Jan Poydet faular. Första faulen för Poydet. Och så bonuskast då för Marin Monar. 9 poäng hittills har blivit för 2,05 lång kroaten som i förra säsongen lirade sin basket i Danmark. Så de som hävdar kan att danska ligan har passerat den svenska i kvalitet. Ja, man sätter den, Monar. 10 poäng för Monar. 2 straffar har han stoppat i. Bränt en. Då är det en poängs fördel för gästande Jämtland. Man med bollen. William Paul som inte lyckas. Framspelad av Gustav Hansson. Oliver Gerke, 17-åringen, in på banan för Jämtland. Lovande spelare. Son till coachen Torbjörn Gerke. Persson, kommer han hela vägen? Han gör ju det, han gör ju det! Andreas Persson. Med sina första poäng, då ger han Borås ledningen också. Där är riktigt elegant spelat, bollen in under korgen och Oliver Gerke kan göra sina första poäng, första bollkontakten. Gerke som snittat 5 poäng under säsongen. Gjorde 8 i den senaste matchen. Här är Monar, Monar, ja, han är stekhet. 12:e poängen för Monar. Gustav Hansson hittar ut till Gerke. Gerke, långt kommer han? Han lägger. Skottläge från 3 poängs försök från Preston Purifoy. Men den bollen ringer ut och hemmalaget med boll vid sidan. Erik Andersson in igen då. Persson som får vila. Tre poängsförsök från Monar. Så en trea för Gerke. 5 poäng Gerke, varav en trea. Monar då, nytt försök från tre, utanför trean. Den här gången här blir det en perfekt passning istället. Gunnarsson som då kan enkelt lägga i sina första poäng i matchen och då är det helt jämnt. 18 lika minuter kvar utav den första perioden. En match som ju är
Den visade sig vara väldigt betydelsefull. Gerke igen med ny tre. Han sätter den också. Han sätter den också. Andra trean för Oliver Gerke. Och så är det Oliver Gerke som faular. Första faulen för Gerkes del. Nej. Ja. Gerke som fladdrar eller flaggade för den, men Daniel Johansson som fick faulen. Monar, oj då, där ser det ut som en offensiv faul. Ja. Inte så mycket att snacka om, va? Kolla reprisen igen här. Står han stel här? Ja, vi har ju repris, så att stod ju väl inte riktigt stel där med fossingarna Paul, men som sagt, vi har ju reprismöjligheter. Vi har ju inte domarteamet. Från Sigurd Arsson som inte lyckas. Och då har vi också då signalen som förkunnar. Vi har avverkat den första perioden utav de fyra. Och det är 3 poängsledning för Jämtland med 21 mot 18. Ja. Tar och tittar lite på statistiken. När det gäller poäng så är ju i hemmalaget då Marin Monar poängbäst ju med 12 poäng hittills. Och sen är nästa, det är Hilliard Persson Gunnarsson som har 2 poäng vardera. Hos gästerna så är det Oliver Gerke med 8 poäng. Och så har vi William Paul som också då har 8 poäng. 4 poäng på Brandon Taylor och Tony Postran står med en 3. Returmässigt så är Gunnarsson, Simon Förnan, bäst på plan med 4 returer hittills. Så noterar vi att Tony Postran och Jan Poydet är de som har lagt flest assisterade passningar. 3 stycken vardera. Skyttet. Totalt så har Borås haft 44% av sina skottförsök. Jämtland 47. Borås har försökt sätta 4 treor, missat samtliga. Jämtland har försökt vid 9 tillfällen att sätta en 3 poängar. Vid 3 gånger har bollen ramlat in i korgen. Dags strax för andra perioden. 3 poängsledning alltså för gästerna. De också då har bollen vid sidan. Tony Postran. Postran lägger baka bollen till Paul som lägger in ny 2. 10:e poängen för William Paul. Hilliard. 2 poäng hittills i matchen. In under korgen till Mike Palm. Inte får i den där, men Erik Andersson var på väg att sno returen där, men får inte grepp om den. Och istället då gästerna och Postran får inte i den. Returen, vad tar den vägen?
Ja, det blir hemmalagets boll, Hilliard. Postran som Hilliard emot sig, dessutom Palm. Är det Palm som faular möjligen? Ja. Första faulen, Mike Palm. 38-årige centern som ju har lite mindre speltid nu för tiden. Snittar 7 minuter per match. Postran, ja, får tag i och blir en perfekt passning. Det är en perfekt passning till Purifoy. Hoppsan. Titta på det här. Först den fina passningen och så Postran med den superpassningen till Preston Purifoy som därmed då kan lägga i sina första poäng i matchen. Och då är det timeout begärd utav hemmalaget. Ställningen 18-25. Så väljer då Borås och coach Henrik Svensson att ta matchens första timeout. Ja. Det kan det bli så här inför kvartsfinalerna. Både den här matchen men också Umeå och Södertälje är ju direkt avgörande. Vilket av lagen? De ska ju mötas. Borås och Jämtland ska ju mötas och Umeå och Södertälje ska ju mötas i kvartsfinal. Men bägge lagen möts här sista omgången och dessutom då så handlar det om att segrande lag ikväll de här matcherna får den tredje och då eventuellt avgörande matchen på hemmaplan. Och den vill man ju inte gärna ge bort. Hilliard. Pöjdet mot sig. Tre poängsförsök. Nej. Inte den heller. Sigurd Arsson som prova. Och så väntar på sin första trea. Här kommer boll från Postran ut på sidan och det blir en perfekt passning igen. Halvmärklig situation men perfekt passning och poäng för William Paul, 12:e poängen. Jerke blir faulad. Här har vi den här poängen just där. Först Purifoy som, ja, jag tror vi kan ana att det inte nog var tänkt där som en assist utan mer att hoppa, jag tänkte att de skulle lägga bollen på Mike Palm. För så få inkastet på baseline bakom eller under offensiv korg. Men det blev ju mycket bättre än så. Hilliard, nej, får inte i den. Från Postran. Och så har vi då Borås foul. Andra foulen på Hilliard. Han har lika många foul som han har poäng i matchen. Samtidigt då så är det dags för Jan Poydet. Estländaren som ju varit i klubben sedan 2015 att lägga sina första straffkast. 68% bara har han satt under säsongen. Och missar första.
andra också. Mm. Fredrik Andersson. Inga poäng än så länge för Andersson här då. Nej, men han blir väl foulad och får straffkast. Brandon Taylor foular. Andra foulen för Taylor. Missar Fredrik Andersson, han är inte heller särskilt bra snitt när det gäller att skjuta straffar, bara 67%. Men nu är han 50% i alla fall. Skillnad ju mot Jan Poydet som brände sina nyss i Jämtlands del. Här då Postren får inte i den istället då, så plockar Monar retur för hemmalaget. Tre poängsförsök. Han går in. Andreas Persson. Första trean för hemmalaget. Postran slinker emellan. Hittar in en fin boll in under korgen också. Och Brandon Taylor i med sina sjätte poäng i matchen. Monar. Hårt uppvaktad, lägger in en mycket fin elegant passning till Simon Gunnarsson. Fjärde poängen för Gunnarsson. En riktigt härlig assist från Marin Monar. Och så tre poängsförsök från Jämtland och Brandon Taylor. Inte lyckas den gången. Postran. Inom det korgen till Brandon Taylor. Åttonde poängen för Taylor i matchen. Sju poängsledning för Jämtland. Den här blir en tvåa när den går i. Det gör den inte. Foul för nummer 13, Niklas Larsson i Jämtland. Bollen under korgen. Linjen. Kort linjen för hemmalaget. Hilliard. Hilliard. Kommer han? Nej, vi har ju inte det. Tvåa som inte lyckas från Pearson. Taylor. Poydet. Tess Larsson ute vid sidlinjen, eller vid trean. Där då. Purefoy. Inte lyckas, men... Och så är det kamp om bollen som då till sist Borås går segrande ur den striden. Fram och tillbaka och Taylor kan lägga i två poäng och dessutom få bonuskast. Tio poäng för Taylor. Bonuskast också. 80% i straffskyttet, men nu brände han en där. Ganska mycket straffmissar hittills i matchen. 9 poängs ledning för Jämtland. Ja, Gunnarsson. Hans sjätte poäng i matchen. Borås som är lite svajigt här inför slutspelet. Man har ju 4 raka förluster inför den här matchen. Och så en ny trea. Tony Postran. Pearson som blir faulad, 2 straffkast.
Här har vi Postjans trea nyss. Har 6 poäng i matchen Postjan. 2-3 år. Då är det straffkast. 2 stycken för Andreas Persson. Första straffarna i matchen. 5 poäng hittills för Persson. Har under säsongen stoppat i 84% av sina straffar. Ja då. Sätter bägge. Postran. Hittar ut till Purifoy. Purifoy går mot korg, får inte i den returen. Fredrik Andersson, här har vi en snabb omställningsmöjlighet då för hemmalaget Sigurdarsson, Persson. Så blir det, ja det blir ju Boråsboll i alla fall och där då till sist. Då timeout begär ut av Jämtland i ställningen 28-36. Första timeouten begär då ut av Torbjörn Garke. Sitter ju med ryggen, kavajen. Garke ju med bland annat 132 A-landskamper som spelare. Har ju sin grabb där längst till vänster, nummer 8. I laget 17-årig Oliver Garke. 8 poäng hittills idag. 2-3 år har han satt. Så det är också Olle Lundqvist som det verkar inte kommer lira någonting idag. Han är ju uppsatt. Men ser ut att man väntar och vilar honom. Sen är helt kurant. Tre och 28 kvar. Första halvleken. 8 poängs ledning för Jämtland. Borås med bollen. Sigurdarsson. Hittar in till Monar som får inte grepp om bollen. Istället då finns det möjligheter här att hitta på någonting på ett fast break. Men ja, väljer till sist då att lugna ner det hela. Det var lika bra det. Postran. Will Paul. Paul. Och inte fram, så är det bra returplockat utav Purifoy. Postran är lång trea, så han sänker. Tredje trean för Postran. Tony Postran. Och 28-39. Jag tror inte Borås gärna vill gå in i en kvartsfinalserie med 5 raka torsk. Andra sidan har ju faktiskt Jämtland. 2 raka förluster inför den här matchen. Och senast så blev det ju en ganska rejäl förlust mot Luleå med 19 poäng. På en match som coach Garke inte alls var nöjd med. En offensiv foul för Jämtland. Tony Postran. Mm.
Strax två minuter kvar. Första halvleken, 11 poängs ledning för Jämtland. Som gör en solid bortamatch här mot Borås. Och än en gång är Persson som missar den här möjligheten. Istället då gästerna, Gustav Hansson. Ny timeout från hemmalaget efter att Gustav Hansson satt sina första poäng i matchen. Ställningen 28-41. Ny timeout då, begärd. Henrik Svensson. Kommer han också. Han hade väl lite snack med sina assisterande coacher. Henrik Svensson. Ny den här säsongen in från Borås. Var coach för Malbas förra säsongen. Men nu alltså 13 poängs underläge. Som i turordning här har torskat mot Norrköping, Luleå, Södertälje och Umeå. Senaste segern, det var mot Nässjö på bortaplan. Man vann med 96-79 och efter det alltså fyra raka förluster. Det är långt kvar i den här matchen, men just nu det ser inte riktigt bra ut för Borås. Som till alls riktigt har fått det att stämma efter tillbaka från knäskadan. Ja, där får han i alla fall två poäng. Hans fjärde i kväll. Viktigt till kvartsfinalserien mot just du Jämtland att Hilliard kommer igång igen och så har vi tre poängsförsök. Den letar sig i. Daniel Johansson, hans första poäng i matchen, det är en trea. 30-44. Fortfarande bara en enda trea från hemmalagets sida i matchen. Nu har vi snart spelat hela första halvleken. Där kommer väl en till. Brett Bisping. Första poängen för Bisping i matchen, det är just den trea. Så har vi en offensiv foul. Första foulen för Daniel Johansson. Offensiv foul, 36 sekunder kvar. Finns möjligheter här då för Borås att krypa lite närmre. Hilliard, ja, han lyckas på något vis snirka sig igenom där. Också tre poängsförsök. Ja, Bisping har vi inte sett mycket av här i den första halvleken. Men nu har han kommit in och två raka treor har det blivit. Och då är det bara just nu bara då 8 poängs skillnad. Så plockas returen avslutet från Gustav Hansson och hemmalaget kan plocka returen. Här har vi då Bisping igen. Två raka treer från Bispings sida gör att vi då har 36. Inleder då med boll här i den tredje perioden. 36-44, nu kör vi, där har vi Bisping. In med bollen till Hilliard. Monar som ju satte 12 poäng i den första kvarten, inga i den andra. Här kommer Hilliard, Monar, ja där så.
14 poängen för Monar. Preston Purefoy. Will Paul till Tony Postran. 8 assist i den första halvleken. Och där sätter han sina 11:e poäng också. Tony Postran. Den spelare som just nu närmast en double-double, alltså Tony Postran. Första foulen för William Paul. Straffkast för Bisping. Ja. I med den. Bisping 80% i straffskyttet under säsongen. Och idag är han 100% i. Det var nämligen hans två första. 8 poäng för Bisping ikväll. Poirot har Pearson mot sig. Mitt Paul. Will Paul. Taylor. Går för en trea, men det blir ring ut. Returen, den hamnar hos Poidet. Paul för en trea. Han sätter den. William Paul. Hans första trea i matchen. 13:e poängen totalt. För den 29-årige amerikanen. Kommer in för säsongen ifrån Rumänien. Rumänska ligan. Här går bollen, här kommer Pearson. Pearson, ja, får spela tillbaka, men då kan gästerna bryta. Och här kommer ett öppet mål. Tone Postran, 13:e poängen. Rest Bisping. 10:e poängen för Bisping. Purefoy, ja då. Riktigt läcker poäng där och assist där också. Tony Postran. Purefoy faulen. Här har kolla passningen här ifrån. Hur elegant som helst från Postran. Purefoys första foul i matchen. 11 poängs ledning Jämtland. Pearson, ja, kommer ju runt. Här har vi 3 poängs försök tror jag från Gunnarsson. Det blir en 2:a returen. Bisping får inte i den. Och så kan Jan Poiret då suga åt sig returen. Här har vi Postran, matchens lirare hittills. Samtidigt säger det. Ja, och förstås. Då blir det en felpassning från Postran. Hilliard. Bisping. Hilliard springer sig fri där. Bespings trea. Poirot sätter fart. Postran. 3 poängs försök. Säcker ju den. Tony Postran. 4:e trean i matchen för Postran. Sexton poäng, Tony Postran. Monar, ja. 16:e poängen för Marin Monar också. Postran. Purefoy och så 3 poängs försök. Så, ja. Jan Poirot, det är första poängen i matchen för Poirot och det är en trea. Han har tidigare bränt 2 straffar. 44-59. 15 poängs ledning alltså för Jämtland.
Hiljer får ner den där. Han får inte det. Returen, men tar den, tar den vägen. Poidet plockar returen. Postram. Postram, offen tre. Håller i, blir faulad. Tredje faulen för Brett Bisping. Det är den på plan som har flest faul. Brett Bisping, får han gå ut och vila lite igen. Henrik Andersson in på banan igen då för Borås. Gustav Hansson nummer 7 in för Jämtland. Taylor ska nu utmana. Ja, det är en härlig passning det där också till Preston Purifoy. Sjätte poängen för Purifoy och då är det timeout begär från Borås. Ja. Börjar bli lite, ser lite småknepet ut nu för hemmalaget. ...44 mot 61. Det är alltså en 17 poängsledning för Jämtland. Det är ju inte än så länge omöjligt för Borås att plocka in, men ett Borås som är i lite skakig form. Som sagt, 4 raka förluster för Borås. Som ju för inte så länge sedan kände som man hade tredjeplatsen i tabellen, som är en liten handske. Men har alltså börjat tappa formmässigt. Och den här killen till vänster där, nummer 4, Hilliard. Ja, han måste för Borås del hitta höstformen igen. 4 poäng hittills idag för Hilliard. Han är ju 4 i skytteligan, 1 i assistligan. Snittar 16 poäng och snittar 6 assists. Idag för Hilliard hittills 4 poäng och 3 assists. Hansson faular. Första faulen för Hansson. Boll vid sidan. Hilliard. Andersson får inte i returen. Hamnar och Sigurdarsson från ner där. Han får ju inte det. Får ju inte det. Och här har vi Postran med bollen. 16 poäng och 10 assist för Postran hittills i matchen. Han är redan alltså uppe i double-double. Han vinner väldigt mycket under korgarna som vi ser. Purifoy stoppar in nya poäng, 44. Hilliard. Ja. Sjätte poängen för Hilliard. 46-63. Här kommer Purifoy igen. Blir faulad. Ta Pearson. Och första faulen för Pearson. Två straffkast då för Preston Purifoy. Det första straffkasten i matchen för Purifoy. Men han var ganska skaplig tidigare. 85% av straffarna har han stoppat i. Det får man ändå säga riktigt bra. Under säsongen alltså. Nionde poängen ikväll för Purifoy. Andra säsongen för Jämtland. Tionde poängen också då. 19 poängs ledning Jämtland. Ja,
Hansson som faular. Andra faulen för Hanssons del. Hilliard toppas av just Hansson. Hilliard, Sigurdarsson eller Gunnarsson var det. Här kommer Monar. Han får inte i den. Istället då kan Jämtland ställa om. Ja, lyckas hålla i bollen i spel där. Niklas Larsson. Och så in under korgen. Ja. Lyckas inte. Taylor stoppar i två poäng där. Här kommer Persson. Så har vi väl stegfel antar jag. Stegfel på Andreas Persson. Hansson, Postran, Taylor, titta Purefoy. Ja, riktigt, vilket spel. Riktigt, riktigt elegant ifrån Jämtlands sida. Niklas Larsson, sina första i matchen. Och det är mycket fina spelet. Man har ju ett helt annat tempo, Jämtland, än vad Borås har. Åttonde poängen för Nimrod Hilliard. Andra faulen Fredrik Andersson. Byten i bägge lagen. Mike Palm ser vi kommer in för hemmalaget. Ser Jan Poiret bland annat in för gästerna också. Ja, han lägger i den. Och bonuskast på det. Gustav Hansson. Hilliard som faular. Tredje faulen för Hilliard. Gustav Hansson bonuskast. Första straffkasten i matchen. Han har stoppat i 70% av sina under säsongen. Här kommer en till. Femte poängen Gustav Hansson. 48-70. Ja, hittills en imponerande insats utav Jämtland. Då kommer Mike Palm. Nej, inte i trean med bollen via väl Pöjdet. Nej. Så det är lite tjafsigt. Här har vi poängen för en stund sen som Jämtland gjorde. Bollen gick. Niklas Larsson kan göra sina första poäng i matchen. Ja, vet jag inte riktigt vad uppehållet beror på. Det är någonting borta vid sekretariatet. Verkar vara avklarat och vi kan sätta igång liret igen. Holstrand. Vilken skillnad han har gjort. Steg fel, Jämtland. Vilken skillnad Tony Holstrand har gjort sedan han kom in och ersatte finska Anton Nikkarinen. Här under säsongen. Nikkarinen som ju var en profilvärvning för Jämtland inför säsongen. Valdes ju till Most Valuable Player förra säsongen. Bästa guard i finska ligan, men i svenska ligan. Oj, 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 oj då. Nu är det riktigt tjafsigt här. Ja, det är mycket tjafsigt.
Får vi se vad domartrion kommer döma av det här. Vad är det som händer? Ja, Sigurdarsson knuffar ju ordentligt där. Knuffar han igen. Han tar två gubbar. Two for the price of one. Osportifau för Sigurd Arason. Taylor, Brandon Taylor också. Hans tredje foul för Taylor. Ja, lite smågrinigt. Kanske då främst från Borås sida. Underläggande med 22 poäng i den här viktiga matchen. Kan man ju förstå. Är det Mike Palm som faular? Två foul för Mike Palm och så dessutom då femte lagfaulen. Och då blir det till för Gustav Hansson då att stiga fram strafflinjen igen. Har ju haft ett straffkast tidigare, den satt han, eller missar han. 23-årige Hansson med TB Basket som moderklubb. Varit i Jämtland sedan 2014. Den andra lyckosam för gästerna. 1.40 kvar. Nu måste Borås hemmalag hitta på någonting. Nu måste man få ordning på anfallsspelet här och kunna krypa närmare samtidigt som man stoppar upp Jämtlands anfallsspel. Ja, tredje foulen för Larsson. Får han lämna då då? Hinna ut och vila igen. Ser vi att Will Paul och Oliver Gerke kommer in för Jämtland. Två straffkast, Sigurd Arsson. 93% har han. Det gäller straffar. Det är faktiskt Sigurd Arssons första poäng i matchen. Har snittat 11 under säsongen. Fortsätter och leverera från strafflinjen. Mornar som plockar returen, välbehövligt det för Borås. Stoppar blödningen bakåt. Och så är det foul på Hansson. Tredje foulen Gustav Hansson. Och två straffkast också för hemmalaget. Jakob Sigurdarsson igen. Det är kanske fel gubbe och faula. Ja, där valde då att rulla ut. Men inte den. 51-71. Det rör sig väldigt bra egentligen. Hansson. Där är Gerke. Ska han sätta en ny tre? Han gör ju det. Hans tredje trea, 11 poäng på 17-åringen. 51-74. Monar, returen, var landar den? Den vann hos Gerke. Höjdet, hittar han lucka. Han hittar tillbaka till Paul. Så
som inte får i trean, och Palm kan vinna, plocka returen för Borås. 25 sekunder kvar. Sigurdarsson. Tre poängs försök. Nej. Fredrik Andersson. Till centimetrarna på sin sida där. 10 sekunder kvar. 23 poängs ledning för Jämtland. Viktigt nu. Så sätter William Paul den trean. Och det är en stor ledning. 51-77. 26 poängs ledning för Jämtland inför den fjärde perioden. Och ja, det känns ju någonstans här som att den här matchen, vaske mig, är avgjord. Jämtland visar upp någonting som Borås inte är i närheten av här. Ett anfallsspel med fart och fläkt. Någonting som Borås inte alls har längre. Statistiken då. Bästa poängskyttar görare i Borås, det är Monar med 16. Det är Bisping med 10. Hilliard har 8. I Jämtland, Postgren 16, Paul 16, Gerke 11, så är det 2 på 10, Taylor och Purefoy 10 poäng vardera. Och Postgren alltså dessutom 16 poäng och 11 assists. Matchen mot Nimrod Hilliard, ja, den vinner ju Postgren här på knockout. Då är det, som det ser ut, den fjärde och, som det verkar, den fjärde och sista kvarten i matchen. Och det är egentligen lite tur där. Med att William Pauls passning inte riktigt var på väg mot rätt adress. Paul då, tvåa. Ja då, William Paul. 18:e poängen för Paul. Matchens bästa poänggörare just nu, Hilliard. Tre poängsförsök från Pearson. Tionde poängen för Persson, andra trean. Nu måste ju Borås få till trepoängsskyttet här i slutet utan matchen och få stopp på Jämtland. Bisping som in och faular. Fjärde faulen för Bisping. Hansson. Tre poängsförsök. Studsar ut. Avslut från Daniel Johansson istället då. Hemmalaget. Nimrod Hilliard. Pearson. Det går väldigt mycket långsammare anfallsspelet för Borås. Hilliard då. Får in den där trean. Han får ju det. Hans första trea i matchen, 11:e poängen. Paul. Returen tar Bisping hand om. Här kommer Hilliard. Kommer han hela vägen, Hilliard? Ja, han blir faulad. Och får väl två straffkast, jajamensan. Ska Hilliard för första gången stega fram. Andra faulen för William Paul. Första straffkassen i matchen för Hilliard. Sänker den första. Har satt 76% tidigare.
Ja då. 59-79. Och så sin fjärde foul Heliard. Då får han gå ut och sätta sig. Och in då istället med John Brännmark. Paul blir korten där, returen. Tar Bisping hand om. Kommer Persson. Bisping går för en trea. Blev lite kort men tar egen retur. Persson. Brännmark blir blockad men ja. Blir foulad. På straffkast. Andra foulen för Daniel Johansson. John Brännmark då fram till strafflinjen i hans fjärde match här efter lång skadefrånvaro. Blir det första straffkasten för honom under säsongen, den 19-årige forwardspelaren från med Borås som moderförening. Missar den. Den går i. 60-79. 19 poäng. Har ju 20 poäng som mest. Nya poäng Brandon Taylor. Nu är 19 igen. 7 och 15 strax kvar. Brisping mot Taylor. Brisping blir en knepig skott men den får han i. Brett Brisping. 12:e poängen för Brisping. Holstrand. Bisping plockar retur. Persson får Purefoy i ryggen och lyckas med lite möda och stort besvär och hålla i bollen. Holstrand som faular Sigurdarsson. Andra faulen för Postran. Då är det timeout begärd ut av Jämtland vid ställningen 62-81. Sex och 30 kvar av den fjärde perioden. 19 poängs ledning för Jämtland. Torbjörn Gerke väljer då att ta en timeout. Just nu alltså är man ju oerhört nära att ta hand om den då eventuella tredje matchen, avgörande matchen på hemmaplan i kvartsfinalserien som man ju alltså ska ha. Det är ju bestämt sen innan den här sista omgången som man ju ska ha spela mot Borås. Postern och kompani ut på banan igen. Nummer 24 Preston Purefoy, nummer 13 Niklas Larsson. 6 Jan Poydet, nummer 10 Brandon Taylor. Borås där borta ser vi nummer 6 John Brännmark.
Vi har Sigurdarsson, vi har Persson. Vi har Sigurdarsson, sa jag, Gunnarsson och så Bisping. Gunnarsson eller Sigurdarsson, bra trepoängsskytt. Där kommer första trepoängsförsöket väl. Han har kanske försökt någon gång tidigare men har inte satt någon än ikväll. Sigurdarsson. Persson har satt ett par. Ut på kanten, eller Gunnarsson tappar bollen. Nej då. Inte bra det för Borås. Vi underläger 19 poäng. Taylor. Ja. Niklas Larsson, offensiv foul. Fjärde faulen dessutom för Larsson. Brännmark. Sigurdarsson. Säker en tvåa. Femte poängen ikväll för Sigurdarsson. Det är bara 5:20 kvar och 17 poängs underläge. Så en foul på Brännmark. Ja, tiden talar ju helt klart för Jämtland. Större under har väl skett än det här i en basketmatch. Men det känns inte som att Borås ska kunna. Sigurdarsson, här kommer Bisping. Ja, sänker en tvåa där. 14:e poängen för Bisping. Femton poäng. Taylor. Ja, då lägger Taylor i två. Då är han uppe i 14. Brandon Taylor. Brännmark. Sigurdarsson. Blir en passning där som ja, till sig själv mer eller mindre. Sigurdarsson, trepoängsförsök. Ja, letar sig inte i. Bisping med returen. Blir foulad. Får två straffkast. Brett Bisping. Bisping då i strafflinjen. Har haft två straffar och satt bägge hittills. Andra går i. 15 poäng för Bisping. 16 poängs ledning för Jämtland. Strax bara 4 minuter kvar. Postram. Taylor. Marin Monar plockar retur igen. 8:e returen för Monar. Sigurdarsson som faular Borås. Tredje faulen. Ja. Tittar vi under säsongen här alltså så ja, inför den här matchen så har ju Borås 2 segrar. Jämtland 1, men nu är ju Jämtland onekligen på väg mot sin andra seger.
Och dessutom andra segern på rad. Och så trea för Paul. William Paul. Pauls tredje trea. Hans 21:a poäng. Rejäl ledning 67-83. Och då är det timeout begärd från Borås. 67-86 så ska det vara. 67-86. 19 poängs ledning. Och ja, nu är det ju helt klart för lite tid för att Borås Basket ska kunna störa Jämtland Basket när utgången av den här matchen. Han kommer och inleda kvartsfinalserien med fem raka förluster som det verkar nu. Det finns ingenting nu som talar för att Borås med den här korta tiden som är kvar ska kunna störa Jämtland. Vi har ju en kille där med handen i fortfarande litet bagage där. Eller bandage heter det. Jales Smith. Det vill nog till att han är spelduglig till kvartsfinalserien. Och dessutom i god form. Han har missat en hel del nu. För att Borås ska kunna störa, som det känns just nu, Jämtland i kvartsfinalserien. Av den här matchen att döma så kommer Jämtland vara favoriter i den kvartsfinalserien. Persson lägger i sina 12:e poäng. Jämtland känns riktigt starka här ikväll. Och får då en revansch efter stora förlusten senast mot Luleå. Foul på Fredrik Andersson, Tony Postran fram till strafflinjen. Inte skjuter några straffar hittills ikväll. Tidigare de där 10 matcherna spelat, han satt 83% av dem sina straffförsök. 17:e poängen där. Postran. Och 18:e. Och kvartsfinalserien lagen emellan inleds ju på tisdag. Bisping. Hans tredje trea. Han inledde ju matchen, eller det var ju slutet på första halvleken med 2 treor. Taylor. Riktigt vass under korgarna. 16:e poängen för Taylor. Luftpastej från Sigurd Arsson. Ja, alltså på tisdag så kommer kvartsfinalserien inledas. Och då alltså i Östersund. Jämtland har första hemmamatchen och Jämtland kommer alltså ha en eventuell tredje och avgörande match i kvartsfinalserien. Taylor lyckas nästan trycka sig genom morna där. Så det är Purifoy som faular. En och 39 kvar utav matchen. Förstås en besvikelse för hemmalaget, hemmapubliken. Men Borås kommer avsluta ligan den här säsongen med 5 raka förluster. Bisping poängbäst nu mer i Borås, 19:e poängen där. Det blir Paul
Foulad, två straffkast. William Paul som är matchens bästa poänggörare hittills. 21 poäng. Kan öka på det nu med straffkasten här. Paul som ju har haft två tidigare under matchen. Satte de bägge tidigt skede. Ja då. Andra poängen för Paul. Och 23. Ja, det finns ju en del för Emma coach Henrik Svensson att fundera på till matchen på tisdag i Östersund. Samtidigt som Bisping lägger i två nya poäng och får dessutom då bonuskast. Så är första poängen där och det är även den 22. Ja, en av publiken som vi ser har lämnat arenan tidigt ikväll. Besvikna förstås. Mona då. Lägger hit två poäng till. Här uppe i 18 poäng. Började matchen lysande Mona med 12 poäng i första kvarten. Ja, Jämtland gör ju en riktigt bra bortamatch mot Borås här ikväll. Och ja, blir det två poäng där, blir det. Det är Paul igen. 25 poängen för Paul. Där är matchen slut. 78-90.